Hej och välkommen till Boksalong på Lidingö stadsbibliotek. Idag ska jag, Linnea och min kollega Olle prata om två böcker som vi har läst. Eftersom det är Alla hjärtans dag idag så har vi valt böcker på temat hjärta och smärta. Vilken bok har du valt, Linnea? Jag har läst Sorgsna ögon som är en samling av Gunnar Ekelöfs brev till sin första fru Gunnar Bergström. Det är en ganska nyutgiven bok. Och vad har du läst, Olle? Jag har läst Kärlekens samtal av Roland Barthes. Som är en bok som är ganska svår att kategorisera. Men det är en bok som innehåller många exempel på och tankar kring kärlekens uttryck. Mm-hmm. Vad betyder som, det? Ja, Barthes liknade vid en encyklopedi över känslolivets kultur. Ja, men vad spännande. Men Roland Barthes då, kan du säga någonting om honom för den som inte känner till honom? Ja, han var en fransk filosof som levde mellan 1915 och 1980. Som var en framstående språkforskare och litteraturkritiker. Men i den här boken då, vad är det han analyserar här? Eller ja, vad har han för vinkel? Det är ju en bok som undersöker hur kärleken manifesterar sig i språket på olika sätt. Och den försöker svara på frågan vad resultatet blir när en talande människa drabbas av kärlek. Och den har en ganska egen sinnig form och ton. Ja, den är liksom inte varken filosofi, poesi eller prosa, utan har en ganska egen form. Och den är då uppbyggd av vad Barthes kallar för figurer. Och det är då kortare stycken som är ordnade i alfabetisk, efter alfabetisk ordning. Och det är som korta personliga minisär. Vad kan det vara för figurer till exempel? Ja, det är allt från A som är askes till Ö som är ömsesidighet. Andra exempel kan vara titlar som begränsa, drama, galen, kropp, ångest, ömhet. Han är väldigt noggrann med att understryka att det inte är liksom en teori, en filosofi som ska förmedlas med den här boken. Utan att fånga kärlekens erfarenheter och uttryck. Tycker du att han lyckas? Kände du dig som en förälskad människa när du läste den här boken? Det var mycket, man kände igen många av de här figurerna. Så att som läsare så kommer man nog hitta sina figurer som man själv har någon relation till. Och det är en del igenkänning och det väcker många minnen att läsa. Och det är allt från någon älskares första liksom, känsligaste ögonblick, första mötena, väntan, hänförelsen, svartsjukan, ömhet och besatthet, ängslan, bekräftelse. Alla de här teman är något som diskuteras i olika figurer. Den är väldigt delvis personlig, att man anar Barthes egna erfarenheter. Men genom en dialog med böcker, författare, filosofiska skolor, psykologers tankar kring de här ämnena. Som finns då som en i marginalen av texten. Och den mest centrala är återkommande referensen, det är ju då Goethes unga, den unge Werthers lidanden. Och den andra mest återkommande referensen är Platons gästabudet, där Sokrates och hans vänner diskuterar kärlekens natur. Men det kan också vara alla möjliga referenser från mystiker och österländsk antik filosofi. Och hur är det med den älskades perspektiv? Är kärleken hos Barthes ömsesidig eller är den obesvarad? Han fokuserar ju mest på
kanske liksom den disharmoniska, liksom ensamma, mörka kärleken. Inte enbart, men det säger ganska mycket att han väljer Goethe som någon slags följeslagare genom boken. Ja, men verkligen. Förälskelsen förstås genom en asymmetri mellan den älskade och den älskande. Det har ju även Anne Carson skrivit om i sin bok Eros, där hon definierar åtrå och begär som en längtan och en saknad, en frånvaro av den åtrådda som en slags förutsättning för det nästan. Så du skulle säga att det här går i samma... Det är absolut. Den älskande människan hos Barthes är ganska intressant, tycker jag. Barthes älskande människa är fri från yttre ändamål och syftar inte efter lycka, njutning eller nyttigheter, utan beskrivs mer som ett omstörtande tillstånd där den andra är allt. Den älskande som framträder i den här boken kan vara djupt romantisk, öm och generös, men samtidigt extremt irrationell, egoistisk, besatt, utpressande, låst i fantasibilder, utan konsekvenstänk, men den utvärderar aldrig den andra. Att kärlekens strävan är då att någon slags att upplösa den givna ordningen, språket och samhällets och könens ordning. Vad ser du för läsare av den här boken? Ja, alla som är intresserade av själslivets rörelser under förälskelse och är intresserade av att titta i det, hur kärleken tar de här olika uttrycken, tycker jag borde läsa den här boken. Och den ger också en liten uppfriskande motbild till kärleken i de här lite mer avtrubbade, moderna, konsumistiska Tinder-kulturen. Och även då en motbild till typer av parrelationer där kärleken har blivit någon mer praktisk institution, eller vad man ska kalla det. Men det, nu tycker jag att vi ska prata lite om din bok, Linnea. Barthes skriver ju faktiskt en del om kärleksbrev. Ja. I den här boken. Och där han liksom uppmärksammar dialektiken mellan det banala, djupsinniga, det innehållslösa och det uttrycksfulla. Ja. Och är det något som går att koppla till boken du har läst? Ja, boken som jag har läst är alltså en nyutgiven samling av Gunnar Ekelöfs brev som han skrev till sin första fru, Gunnel Bergström. De hade ett förhållande några år i början av 30-talet. Och de här breven tror jag är från hela det förhållandet. Gunnar Ekelöf, om man ska introducera honom lite snabbt, är ju en av Sveriges kanske mest namnkunniga poeter och modernister. Och jag tror också känd för, inte bara för sin lyrik, utan också för en slags livssyn som manifesteras genom den. Han träffar då i början av 30-talet Gunnel Bergström, som han inleder ett förhållande med. Vid den här tidpunkten så är han fortfarande en ganska förmögen man, eftersom han är född i en förmögen familj. De inleder ett förhållande, det är uppvaktning, det är bilturer, utflykter, gå på fin restaurang och så vidare. Jag tror att de hinner också förlova sig innan han förlorar större delen av sin förmögenhet i Krügerkraschen. Och man kan väl få känslan av att Gunnel gärna skulle ha backat ur det här förhållandet vid det laget, men inte känner att hon riktigt kan. Så att de gifter sig i alla fall, och det här äktenskapet är väl på sätt och vis dömt redan på förhand. Så att det här är ju en brevväxling som följer just de här faserna som du nämnde i din bok. Det är från uppvaktning, förälskelsefas, men sen så går det också vidare i en slags vardaglig redogörelse för resor, pengar, boende och så vidare. Och sen så går det ju totalt utför och kraschar ju fullkomligt, och då får man ju verkligen se alla aspekter av kärlekens förtvivlan, kan man väl säga. Så att
Det känns magstarkt att kalla Gunnar Ekelöf för banal, men man kan väl säga att det finns den här dualiteten i de här breven som rör sig mellan det vardagliga och prosaiska och rent litterära övningar där man verkligen märker av att han håller på att formas till den poet och modernist som han senare skulle bli. Alltså vid det här laget så är han ju fortfarande inte särskilt känd. Känner man igen språket om man jämför med dikterna? Ja, men det finns ju verkligen spår av den typen av ja, men absurdistiska inslag, galghumor, ja, små formmässiga experiment som bara smyger sig in löpande i texten. Och som både kommer och går. Man kan ju på något sätt förstå att han gör det här för att liksom lite imponera på Gunnel under den här uppvaktningsfasen. Och han tar ju också på sig rollen som lärare nästan och ska berätta för henne hur den goda dikten... Hur saker ligger till. Hur saker ligger till, hur den goda dikten ska se ut. Så att han tar ju också på sig olika typer av roller som han tänker förväntas av honom. Och det som är verkligen hjärtskärande med det är ju att man ser hur han växlar mellan de här rollerna i ett försök att bara hitta det jag som hon faktiskt kan älska. Det är ju väldigt mycket, hur ska jag vara för att du ska kunna älska mig? Och det är svårt att säga om hon gjorde det överhuvudtaget. Ja, den här boken innehåller ju också två biografiska essäer om Gunnel Bergström å ena sidan av Pia Kristina Garde och Johan Svedjedal som också är utgivare har skrivit en essä om Gunnar Ekelöf. Jag kan verkligen rekommendera att man börjar med att läsa dem för eftersom det ger en sån bra kontext. Men där växer i alla fall den här bilden av att Gunnel egentligen hela tiden är väldigt osäker på förhållandet vara eller icke vara, att det liksom är någonting som löper under hela förhållandet. Så tidigare att den relationen var dömd på förhand. Vad menar du då? Jo, men jag tror att det är just det här att det finns en slags tveksamhet. Att Gunnar kanske aldrig egentligen tar relationen på det allvar som Gunnar gör redan från början. Utan att hon kanske ser det mer som att ja, men hon har träffat en dandy liksom. Och det är kul. Det finns ju också det problemet att de faktiskt aldrig ligger med varandra. Gunnel hävdar olika fysiska förutsättningar. Gunnar Ekelöf är övertygad om att han är impotent och går i psykoanalys. Så att den sortens längtan finns ju också insprängd i texten hela tiden. Och det är ju verkligen en bild av en längtan och en åtrå som aldrig riktigt får sin tillfredsställelse. Men som kanske också förstärker känslan. Det är ju verkligen det här saknade efter den åtrådda som aldrig riktigt blir tillfredsställd. Den syns ju väldigt tydligt. Det här är ju på något sätt en så otroligt tydlig sådan berättelse i och med att Gunnels brev också saknas, vilket i sig själv innebär att det bara är Gunnar som får synas och Gunnel tolkad genom honom. Och det förstärker ju verkligen den upplevelsen. Men sen i och med att det också finns tydliga litterära övningar, de här krumbukterna i, liksom, i språk och i form, att han själv växlar mellan olika roller, det gör det ju också på något sätt. Ibland undrar man verkligen, var är Gunnel? Finns Gunnel? Vem är subjektet Gunnel? Och sannolikt så är ju hans bild av både känslorna, förhållandet och så helt annorlunda än vad hon skulle säga. Och det tror jag också kommer fram i den här essän om henne, att ja, hon var aldrig riktigt kär eller så, har jag för mig att de säger. Och alltihopa slutar ju också med att hon lämnar honom för Karin Boye. Det är skandalos. Verkligen. De ingår ju alla i samma krets kring den nya tidskriften Spektrum som handlar om litteratur och konst och även samhället. Det är nästan alla de här svenska modernisterna var inblandade på något vis, va? Ja, men precis. Så att, och i den kretsen så verkar det här inte generellt ha mottagits som en jättestor skandal, utan ja, det är så det går till liksom. Men
för Gunnar så är det här någonting som fortsätter att spöka i liksom decennier. Och jag tror att han tar någon form av litterär hem på Karin Boye typ 20 år senare. Så att det är verkligen någonting som lever kvar. Han blev lite förbittrad av den händelsen. Det kan man verkligen säga. Gunnars perspektiv saknas. Tycker du att det försämrar läsupplevelsen? Inte som läsupplevelse betraktad skulle jag säga. Men däremot skulle man väl kunna göra vissa invändningar mot det etiska på något sätt. Att hennes röst inte får vara med. Det finns utdrag av en intervju med henne i den essän som handlar om henne. Så att där finns hon ju med. Men som läsupplevelse så är det ju på något sätt så stärker det ju den här bilden av den älskande människan. Och frånvaron av den åtrådda. Vilken typ av läsare ser du i den här boken? Jag tror faktiskt att vem som helst skulle kunna läsa den här boken och ha god behållning av den. Det är ju stundtals ett fantastiskt språk. Det är också en väldigt bra introduktion till Gunnar Ekelöf som person. Man får den här biografiska kontexten. Man får se ganska mycket av honom som person också. Och den är också otroligt snabbläst. Jag läste den på en kväll. Så att om man vill bara så här snabbt ge sig in i Gunnar Ekelöfs värld. Man blir också väldigt sugen på att läsa mera av hans faktiska verk och dikter. Så att jag kan nog rekommendera den bara till alla faktiskt. Båda de här två böckerna finns självklart att låna hos oss på biblioteket. Det är bara att komma in och fråga eller söka i vår katalog och lägga en reservation. Och med det så får vi ta och önska er en glad alla hjärtans dag till alla kära och hjärtekrossade.